Det är modell 1806 sommaruniform med klassisk svensk hatt. Det är egentligen en 1700-talsuniform det här, som är omändrad om man har skurit bort bröstrevärer och sånt och satt en monoknapprad efter kontinentalt mode. I sommaruniformen ingår linnebyxor. Till vintern är det gröna, tajta byxor med utanpåliggande damasker här. Till uniformen hör en cigarrgördel. En ränsel som bärs över axeln fortfarande efter 1700-talets manér, men 1810 så kommer det en ryggsäck. Och så på andra sidan så är patrontaska i bantlär, och så är det fälttecken här, kokard och ståndare och regimentsgarneringen där.